vinde. Ja, en stod ju för fan. Vem håller då? Ja, ja. Bomb has been planted. Kom igen, nytt klipp hit då. Det dinkar. Just det. Har han? Härligt jag! Diffusing. Heaton is proud. Älskar det, kom igen nu, du har det. Nytt klipp. Tänk Heaton. Köp en lott. Aj.